jordens undergång kommer. Ja, ni som sitter där och tror jorden är evig, ni har fel. Jordens undergång kommer drabba oss alla. Ha, jag har små vingar och kan flyga upp till Gud. Satan, eller? Den drabbar dig. Den drabbar mig. Den drabbar alla. På följande sätt kommer det gå till. Barn till exempel har ju en förmåga att uppleva saker som mycket större än de egentligen är. Man brukar alltid snacka om det, Knö. Gör ni inte? Ja, du. Ska vi chansa på det? Drakar. Ja. Jag drar. Ja. Jag kör. Ja, kör. Ja, och det är mockasinen som rycker på 8 poäng. Ja, vad gissar ni på? Så det, vi tror att det landar i någonting som har med dykning att göra. Precis. Kanske. Och dykning med de här, det är rätt! 8 poäng till mockasinen. Arge dykaren får träffa några nybörjare. Jonas, där har jag köpt lite egna pilar såg jag. Kan jag berätta för dig att det är ett par fenor som du har köpt. Det är piss. Det är ett par barnfenor! Det är de här du ska ha på dig när du sjunker till botten som en jävla Titanic! Förlåt, kan du för fan inte säga? Vi piloten tvingas nödlanda av ett jävla jumbojet på 10 000 meters höjd bara för att du kan läsa en jävla dyktabell! Trött på er! Det är fruktansvärt det jag spår, men det jag ser är sanning. Fan vad dum du är. Wow, vad flyer rocken i. Fan godis alltså. Det här, så jävla skönt klipp. Solskyddstraktor. Jag vill bara säga att jag är grymt imponerad av vad jag ser här. Du har till att börja med en fullkomligt fenomenal kontakt med din element. Jag tittar på din avvägning, hur du kompenserade med din andning som är fabulous. Jag är jätteimponerad. Go dive, dyk! Fylla, fylla, ja. Alltså den här killen har ju fattat vad man gör, eller hur? Och för mig är du fisken i vattnet. Dyk! Hörrni, jag tror att mina kollegor har drabbats av dykarsjuka. Jag kan säga som det, vattnet är jävligt grumligt just nu. Jonas! Titta på mig, Jonas! Bara för att man har tagit simborgarmärket betyder inte det att man kan dyka. Är du med mig? Du kan inte med en allvar. Käften! Kom tillbaks när du har blivit torr bakom öronen. Jag måste säga som det är till grabben. Ja, men det här med dykning då? Ha? Det blev värsta flugan, vad är grejen? Igår var antikdykan. Jag vet, men det är värsta PR-grejen. De har ju ställt in och marknadsfört det här benhårt. Det är min morbror som gjorde det. Totte? Ja visst, han skräddas ju det hela konceptet. Han är helt sanslös. Han skulle kunna sälja vad som helst. Han kunde sälja sin egen morsa. Tjena kompis, tjena. Tjena, tjena. Hur är läget? Ja, det är fint. Härligt. Du vill inte ha en jävla fin käring? Vad säger du nu? Min mossa. Toppenkäring, vet du. Okay. Grym på hembok. Sticker alltid tiden 20 så här innan du ska gå ut. Vad säger du? Ha? Årgång. Årgång 43. Okej. Okay. Vad kostar den då? Du, köper den nu. 2000 spänn. Fan, vi kör på det. Har du varit mossan? Men ser du aldrig igen? Jag tar tåget med detsamma! Hej. Jaha, var vi här då? Hur ser du ut igen? Morsan. Sluta. Totte är helt magisk. Ja, han är så jävla grym. Han är fan världens bästa säljare, till skillnad från sin brorsa. Ja, Waldman var det va? Ja, han är superkass. Han skulle fan inte ens kunna sälja sin egen morsa. Tjena. Ja, vad kan jag hjälpa er med? Mamma Maria. Vad fan, menar du att du står här och försöker sälja din egen morsa? Ja. Men vänta nu, alltså vad har detta med dykning att göra? Nej, det här är inget med dykning att göra. Det här var bara ett stickspår. Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till På stickspåret. Programmet där ni gissar vart jag är på väg. Ja, innan vi börjar ska jag bara säga att den här skjortan fick jag faktiskt på extrapris.
Så att jag fick lite pengar över, så köpte jag mig en slips och en Napoleonbakelse som jag tryckte i mig här innan programmet. Nu är man lite laddad. Jag vet inte, han sa någonting om någon Napoleonbakelse där, så jag tänkte att kanske det kan ha något med saken att göra. Kände hans fast det kanske Napoleon? Fast nej, det är ju jättelänge sedan, det funkar inte. Tre år sedan kan det ha varit. Vi var och besökte henne ute på en skärgårdsö. En liten stuga bor hon i, ute, ja, en stor stuga beroende på hur man ser det. Ska vi chansa på det? Jag drar. Ja, drar. Jag ska bara flika in att jag gillar lärkpaté. Ja, vad gissar ni på? Ja, så först var du inne på någonting med någon Napoleonbakelse som jag spårar in på ett tag. Det vart ju lite förvirrat. Det kändes som att vi tror att du är på väg i någonting som kommer landa i dykning. Och dykning med de här, det är... Vansinne! Död och pest kommer sprida ut sig över jorden. Alla kommer dö nästa lördag. Ni måste ju kommunicera med varandra, det är det som är problemet. Jag räknar lite på det här. Och jag kom fram till att 73% av era inkomster går till stora utgifter. Och ni har inte en aning om det här. Hur tror ni att era barn upplever det här, va? Era små jävla barn, hur tror ni att de uppfattar ert beteende? Ert helvetes beteende! Ja. Hörrni, tycker jag att vi går och dyker lite. Feltäckningsmatta.